Ja, med förvärvet av Assistera så får vi två erbjudanden mot marknaden och våra kunder. Ett konsulterbjudande i Sigma och ett konsultmäklarerbjudande i Assistera Society, verksamhet som vi har. Och det här gör att vi kan attrahera konsulter både som vi blir anställda och jobbar i eget bolag. Och det gör att vi mot kunderna kan ha olika erbjudanden beroende på vilka behov de har. Så det här tycker jag är bra.